Sonna hade en bonnagård. Lia, lia, lej. Och på den gården fanns det en Ford. Lia, lej. Och det var brum, brum, här och det var där, brum. Här och både där, Per Olsson, han hade en bonnagård. Lia, lia, lej. Och på den gården jobbade en dräng. Lia, lia, lej. Han hade bara brått när han skulle gå i säng. Lia, lej. Och det var här, där. Här och både där, han hade bara brått när han skulle gå i säng. Lia, lia, lej. Så då! Per Olssons dotter var en grannunger mö. Lia, lia, lej. Och drängen och hon skulle stala sa hö. Lia, lej. Och det var sen blev det här och både där när drängen och hon skulle stala sa hö. Lia, lia, lej. Så drängen fick sparken och åkte därifrån. Lia, lia, lej. Och Dotra blev ledsen och slängde sig i ån. Lia, lej. Det hunde bliva vinter så därför lyckligvis blev kärleken som skulle dränkas vara lagd på is. När Dotra blev ledsen och slängde sig i ån. Lia, lia, lej. Men drängen som fick sparken, han hörde hennes rop. Lia, lia, lej. Och hastade tillbaks med en 10-15 knop. Lia, lej. Och hennes frusna öra, han viskade också väl att jag har friat Teddy strax innan du frös ihjäl. Han skjutsade på sparken så långt bort därifrån. Lia, lia, lej. Per Olsson blev tokig och sitter på sin gård. Lia, lia, lej. Han svär och han sliter i spaken på sin Ford. Lia, lej. Jag tänkte åka fatten med lys och kardan. Här knyktan och ratten är väl själva. Per Olsson blev tokig och sitter på sin gård. Lia, lia, lej, yes sir. Lia, lia, lej, you got it. Lia, lia, lej. Oh, lia, lej.